Vi ska inte prata allt för mycket i vår recension om hur mycket vi älskar Sagan om ringen-filmerna. Men för att citera min 2-åriga dotter så älskar vi dem så här mycket. Mm. The War of the Rohirrim är regisserad av Kenji Kamiyama. Detta utspelar sig hundratals år innan slaget vid Helm's Deep och om hur klyftan fick sitt namn. När man för några år sedan fick reda på att den här filmen skulle göras så blir man ju självklart lite peppad. Sen så hör man att den skulle vara animerad. Då blir man lite mindre peppad. Vi är ju vana vid att det inte ska vara det i den här världen. Men nu blev det så. Fick vi acceptera. Ja. Men filmen handlar om människorna i Rohan. Vi känner igen dem som hästmänniskorna i Sagan om ringen-filmerna. En gång i tiden så var deras kung en person som hette typ Helm. Helm Hammerhand. Helm Hammerhand. Och det här är sagan om hur Helm's Deep fick sitt namn. Jag skulle säga att The Two Towers är min favoritfilm av Sagan om ringen-filmerna. En stor del av det är just fighten vid Helm's Deep. Så att för mig blir det så här, kul. Jag vill gärna veta vad som händer. Helm har barn och han har en dotter som heter Hera. Som är våran hjältinna. Hera har ett förflutet med en liten gosse som heter Wolf. De här ska väl bortlovas och gifta sig och allt det där som de gör för att liksom göra kungariken större. Det händer saker som gör att Wolf blir ju pissed off och ska ta koll på allihopa. Det är den enda dottern till Helm. Så att det finns ju bröder här. Så hon är ju inte direkt den som ska liksom ta över efter pappa. Utan det är många andra som står före i kön. Men när jag fick höra att det skulle vara japansk anime, då var jag mindre pepp. Och vi är trots allt väldigt stora fans av anime. Absolut. Jättestora. Vi har sett många serier, många filmer. Och jag har sett det här sedan barnsben. Det här är inte heller top-notch anime. Nej. Kenji Kamiyama är en person som har jobbat till exempel med Ghost in the Shell-serien. Den kom ut för många år sedan. Den har fan snygga animationer i den här filmen. Det är tyvärr, alltså när man sätter sig och kollar på den här, ibland är det hackigt. Det finns inget flöde i karaktärernas rörelse på samma sätt som man typ förväntar sig av så grade A-anime. Det här är fucking Sagan om ringen. Ja, och liksom när jag ser min Sagan om ringen då vill jag bli blown away. Absolut. Och jag menar, det räcker tyvärr inte med att det är väldigt vackra bakgrunder och vyer och det är jättevackert allting runt omkring. Problemet är karaktärerna och allting som är rörligt. Det är där det inte riktigt sitter tyvärr. Nej. De gör en del throwbacks för att locka in publiken som redan sitter i biosalongen. Vilket är lite weird. Det är liksom Howard Shores musik som kommer i början. Och du vet, jag satt där i bion och bara, okej, jag kanske kommer tycka om det här. Jag kanske verkligen kommer tycka om det här. Och sen efter en stund bara, okej. Men vad är det ni försöker sälja in? Jag sitter ju redan här. Eowins röst. Ja, Miranda Otto är berättarröst här. Och det är jättefint. Men också en throwback. Yep. Hon hade inte behövts. Jag tycker att den här filmen är en spännande film. Den är inte komplex. Nej. Det är ingenting innovativt i berättandet eller i sagan eller så. Jag tycker att den innehåller delar där tempot gör det spännande i filmen. På så sätt tyckte jag ändå den var bra med också röstskådespelarna. Röstskådespelarna här är top notch. Jag följer ju en YouTuber som kallar sig för Nerd of the Rings. Han går ju in verkligen mycket ner i låren av allting som Tolkien har skapat och även Christopher Tolkien efteråt och så vidare. Och det känns som, om jag inte missminner mig, att det är vissa saker som inte riktigt har grottats ner i tillräckligt här. Det känns som det saknas en hel del, att det har blivit väldigt ytligt. Det är väldigt ytligt. Jag ville veta mer om Helm Hammerhand, men han blir lite en side character. Inte för att jag har någonting emot Hera, men det känns som det är mycket som har skalats av. Allting är en light-version av vad det borde vara. Om man sett mycket animation tidigare, då ser man direkt att det här är inte kvalitativt. Det är någon som har liksom kapat budgeten. I anime finns det mycket, mycket vackrare sätt att skapa på helt enkelt. Men mitt största problem med den här filmen, det är valet av anime. En brist som anime har, som blir väldigt, väldigt tydlig i den här filmen, det är att ansiktsuttrycken på karaktärerna, det skapas ingen empati hos oss. Alla ser bara otroligt vackra eller otroligt hårda ut. Det finns liksom ingenting hos mig som gör att jag bryr mig om de här karaktärerna. Ännu en brist som man skulle kunna fixat med en annan animationsstil. Parallellt med att vi gick och såg den här visningen så kollar jag också på Arcane som finns på Netflix. Och Arcane är en serie på Netflix som är rätt dyr, men Netflix hade råd att göra avsnitt av den här Arcane-serien. Och Arcane är otroligt vacker serie. Och jag menar, om man tar den animationsstilen,
då är det så här, men den hade passat ihop med det här. Du ska gå all in när det är Sagan om ringen. Ja. Sen förstår jag det affärsmässiga beslutet av vi gör anime och då kommer hela världen vilja se det. För att anime är på frammarsch och alla ungdomar gillar anime och bla bla. Ja, fast tyvärr så blir inte resultatet, det är inte Sagan om ringen värt. Nej. Men storyn är i alla fall berättad så här tillräckligt liten för att jag inte ska bli typ fly förbannad. Nej. Det här är, och det tänkte jag igenom hela filmen, det är en Netflix-anime. Det är inte bio. Nej, gud nej, absolut. Den gjorde sig inte speciellt vackert på stor bild heller. Jag hade lätt kunnat säga det, men på Netflix, okej. Tyvärr, men jag är glad att de inte liksom har bestämt sig för att alla kommande Sagan om ringen-filmer from now on ska bara vara anime. Nej. Utan det kommer ju nytt. Världen kommer att bli större och Hunt for Gollum kommer ju. Ja. Och det kommer ju bli någonting helt annat. Sen har vi ju trots allt Rings of Power också. Oavsett vad man tycker om Rings of Power. Att säga att $1 miljard investerad i serien inte är att gå all in. Det är ju bara bullshit. I det här fallet så har man inte gått all in. Och det är fan synd alltså. Inte för att den är underkänd. Nej. Den är inte det. Det är klart ni ska gå och se den här filmen om ni vill. Ni behöver inte se den på bio, precis som Sebbe säger. Nej. Absolut inte. Nej du Sam, jag håller mina tummar för The Hunt for Gollum. Och jag har precis sett om Arcane säsong 1, så nu ska jag se på Arcane säsong 2 istället. Men medan ni väntar på att jag tittar på det, så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Ja, tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver.